Ett 20-tal skolbarn i Skaraborg är inte på plats på sina skolor. En månad in i höstterminen så är de fortfarande försvunna. Och i de flesta fall tror man att barnen har rest till sina föräldrars hemländer. Sofia Färm är rektor i Gullspångs kommun. Där är deras trygghet, skolan, kompisar. Sen så är självklart hemmet och familjen också en trygghet i sig. Det är inte jag menar, men en vardag. Och bli tagen ur det, tänker jag, det kan vara jättesvårt. Och många elever har ju också alltid bott i Sverige. I Gullspång är det 8 elever som är försvunna. Även i Falköping och några andra kommuner till så finns det elever som inte har dykt upp till höstterminen. Det visar en kartläggning som P4 Skaraborg gjort. En teori kan vara att föräldrar valt att tro på den långvariga desinformationskampanjen om att svenska myndigheter begår rättsövergrepp mot muslimska familjer och att de därför lämnat landet. Pernilla Bjerkesjö är tillförordnad skolchef i Gullspång. Vi har ju pratat om det också och är oroliga för att det är den. Men än så länge så har vi ju inte fått ett tydligt svar på den frågan. Men det är en av teorierna som vi har. Siffror från Skaraborgs kommuner visar på stora variationer. Men Pernilla Bjerkesjö säger att jämfört med förra året så är ökningen tydlig hos många. Det är en avsevärd skillnad och när vi pratar med grannkommuner och övriga Sverige så upplever alla samma sak.